Vi ska nu presentera finalfältet flickor 17-60 meter. Från bana 1 till 8 ser det ut så här. Mölndals AIKs Ebba Gustafsson. Täbys Letizia Buckley. Malmös Olivia Strid. Malmös Nicky Anderberg. Mälarhöjdens Josefin Wikfeldt. AIK Fridrotts Ella Sjöblom. IK Ymers Kajsa Augustsson. Och IFK Växjös Laura Iversen. Klart för start. Det var en oerhört jämn final. Jag tror att det är Nicky Anderberg som är svensk mästarinna. Vi ska avvakta se något. Visst är det Nicky Anderberg, MAIs snabba tjej som har sprungit idag på 7.67 och blir segrare tvåa. Mälarhöjdens Josefin Wikfeldt på 7.71. Trea Olivia Strid på 7.77. Och minsann, nytt personligt rekord igen. IFK Växjös Laura Iversen 7.79 på fjärde plats. Ja, det är kul att se snabba lopp här på inneplan. Och under tiden det har gått lite lopp där så kan vi säga att ribban är redan upp. Hissad till 4.67 och att Tom Johansson tog det i sitt första försök. Detta gör ju att det blir lite taktiskt spel där killarna emellan. Robin Jakobsson väljer därmed.